Hej och välkommen allihop till Kornio Smiths kundnätverk. Vi körde ju ett event i våras på Åresjöns is där vi körde rallybil och hade jättetrevligt. Många av er var där. Idag så, när restriktionerna släpper, så tänkte vi köra ungefär samma upplägg här ute på Optand. Och det vi kommer göra, det är helt enkelt att träffa varandra under roligare former och aktiviteter. Jag tror det är någonting som vi alla jobbar med på eller sliter med, eller vad man ska säga, på ett eller annat sätt. Jag tror de allra flesta människor känner sig okomfortabla eller rädda inför vissa situationer. Så mitt råd och tips där, det tror jag är att kanske acceptera tanken och tycka det är okej att man känner sig okomfortabel eller rädd, men våga utmana sig själv i det och acceptera den tanken och sen fokusera på det man faktiskt ska göra. Och tänka lite worst case scenario, om man inte klarar det så, ja men livet går vidare, det går fint ändå liksom. Det suger lite i stunden, men sen är det glömt dagen efter oftast.